Jag heter Leonita Hoja, jag är 22 år och jag läser International Business på Linnéuniversitetet i Kalmar. Just nu befinner jag mig på ICHEC, Brussels Management School i Bryssel. Det är då ett utbytestermin som Linnéuniversitetet erbjöd. Och jag tänkte att varför inte? Jag tyckte om kurserna och då blev det att jag valde Bryssel. Och jag tycker det är väldigt viktigt med det här kulturella och att man får se olika aspekter som man vanligtvis inte får se i Sverige. Det är väldigt roligt att verkligen fördjupa sig i något ämne än 4,5-poängskurserna i Sverige. Så jag tycker verkligen jag har gjort ett rätt val. Det är inte så svårt, bara man liksom hänger med i processen också. Man får verkligen nya erfarenheter i livet som man kanske inte hade kunnat få i Sverige.